friends and how the words spent that makes me think it won't work out in the end. Magic. Jag kanske mår bättre än när vi är på scen. Jag vet inte, jag känner... Nej, det tror jag inte. Den där första låten gick inte så bra för mig. Nej, jag stringar. Ursäkta. Jag måste alltid titta ner i den här låten. Det är tråkigt. Det var första gången vi körde den låten. Vi kör vidare med en låt som alla känner igen. Wait a second! Okej. Då kör vi. We'll be right back.
förstår det så. Tack så mycket. Förlåt. Alltid. Tack så mycket. Alltså vi har också nu merch, Song of Your Stories. Det här är för mig. Song of Your Stories! Och de säljer sin merch för 120 kronor. Men om du står med och köper vår eller deras, för vår kostar också 120 kronor. Nej, vår kostar 100. Så kan vi få vara på 100. Nej, ofta! Det är konkurrens. Om man beställer på nätet, då kostar 120, för då får man vår nya EP som släpps den 9 juni. Precis, men om du står i valet och kvalet så är det väldigt billigast liksom. Precis. Ja, det är 22. Vi behöver något att sova i. Om ni köper merch så finns det liksom risk att de är använda. Hur tänker du nu? Det var ingen bra sätt. Jag tänkte om du behöver något att sova på. Din kudde är så liten. Jag sa, ta med en kudde. Då ska Samuel ta med sin kudde. Men hans mamma tillät inte honom, så han fick en sån här världens minsta där, som han inte gjort i sliden. Kudde som är sliden i sexan. Ja, den är liten, men... Ah, ja. Den har jag gjort med mina egna händer. Fast den är jättefin. Alltså, det är en del av hennes uppväxt, liksom. Jag har vuxit upp med att se den kudden flera gånger, faktiskt. Åh, kudde! Yes! It's good! Jag har inte önskat att jag fick upp se. Det är helt sjukt. Köper ni en t-shirt så kan ni få se den, liksom. Nästa låt heter Sicky Baby in a Club. Så man vet inte liksom när man ska komma in. Märkte ni det sista refrängen där? Nej, det var mitt fel. Som var det? Det kändes som mitt fel. Okej, okay, men då så. Det är aldrig när man ska sluta jävla låt. 500 år, så bara... Ja, det är sjukt. Han är för bra på sitt eget bästa. Malmö, vet ni om en sak? Va? Det här är första gången någonsin jag är i Malmö. Och då tänkte jag att jag var tvungen att sätta på min favorit t-shirt. Malmös främsta export. Dr. fucking Bombay. Ställ dig i kast, Nathalie Bajimovic! Vi har med hans album i Värnen. Men du gjorde sönder vår stereo. Vi gjorde sönder vår stereo med tången. Nej, vi gjorde inte sönder Dr. Bombay. Vi tog en
två tänger, tre tänger och sen råkar vi lösa. Vi skulle ta en skiva. Det första vi gjorde när vi köpte världen var att stoppa in skiva där det i alla fall fanns en skiva, så det var dubbla skivor. Så när vi drog ut skivan och enklade en sån eruption, så att vi drog ut skivan och nu ska vi enkelt få lyssna på Dotter Bombay. Då drar vi sönder hela stereon. 3000 kronor i sjön. Jag har en t-shirt. Det är ju bäst. Ja, just det. Nästa låt. Vi kör en ny låt. Eller inte en ny låt, vi kör en till låt. Den här låten finns det musikvideo till, den heter Message in Bara. En ny musikvideo. En. En ny två, låt. En ny musikvideo. Två. Ja, fyll på vattnet nu. Herregud. Man märker vem som är den här vänta i Ögerstorys. Jag ska vara chef. Ja, så nu håller jag på Ögerstorys på att falla isär. Ja. Nu är man tio frågor. Vi är Warwick Gone förresten från Södertälje. Jävligt kul. Apropå Running Stories. Det är fett kul att vara i Malmö, men vad fan händer med trafiken? Korsningarna. Vad händer? De har grönt, vi har grönt.
Alla har grönt! Alla har grönt! Det är en stor klump i mitten. Nej, men man ska svänga... När man ska svänga vänster, då får man vänta tills det är rött innan man svänger. Här är det grönt och här är det grönt. Här är det grönt och här är det grönt. Nästa låt heter Marvin Bay. Vänta lite. Du har haft 2 minuter. Ja, jag vet. Det där var illa. Vi har spelat i Århus också. Kom igen nu. Man ska minst en bra låt som deras trafikliser att allt var grönt. Bara gitarristen fattar det. Vad är det som gör det? Nej, jag fattar inte. Really? Nej, det lyser grönt så är det stämt. Det är rätt så är det just det. Ah, jag funderar alltså på... Nej, nej. Inte mer. Det är inte värt det. Alright, okej. Det lät bra. Okej då. Du är grymt, för du har inte sett oss förut. Men du bara står längst fram. Du tycker jag för mycket. Tack så mycket. Så jävla rätt, nu kör vi. Du var nice. Ja, alltså. Vill du ha ett riktigt break, stoner? Ja!
Det sägs att sockervadden är grym.
Jag chansar bara egentligen, jag har inte hört någonstans bra. Men det här är från Köpenhamn, inte Köpenhamn. Det är ju massor, oh shit, sorry. Vi sparar här till en annan spel. Turning fucking torso! Wrong forum. Men vad ska man göra om man inte får springa runt med basen? Måste man ju stå stilla. Men du kan ju springa runt, du kan springa ut. Nej, men alltså... Jaha, men jag får spela bra istället. Vi har en låt kvar på er, så jag vill se jävligt mycket grej nu. Vi är One Week Off för Södertälje, vi kommer sitta här och prata med er, sälja t-shirt här och prata med er. Tack så mycket, vi kör vi. Ah, everyone!